Jag är väldigt, väldigt tacksam att jag får denna möjlighet att dela Guds ord med er. Och det gör jag alltid med bävan och stor respekt och ansvar. Så jag hoppas verkligen att Gud ska vara med mig och med er när vi delar hans ord. Det finns tre centrala kallelser, vad jag kunde förstå, i Bibeln och i synnerhet i Nya testamentet. Tre kallelser från Jesus Kristus till var och en av oss. Ångra er och omvänd, säger Jesus. Och det har alla profeter före honom på ett eller annat sätt sagt det också. Ångra er, alltså tänk, inse att ni har fel. Och gör sinnesändring, tänk om, vänd om. Den väg ni går är fel. Så ångra er och vänd om. Och det krävs att man inser att man har fel, att man erkänner det. Men Jesus lämnar oss inte ensamma när han säger vänd om. Där kommer den andra befallningen eller kallelsen. Kom till mig. Det är jag som är vägen. Det är jag är som den rätta vägen. Ni har gått på fel väg. Vänd om och kom till mig. Jag är livet, vägen, sanningen. Jag är allt. Så att ni inte bara, ja, jag gör fel, jag går fel, jag ska vända om. Kom till mig. Och han hjälper oss. Han säger, kom till mig och lär av mig så att du vet hur du ska göra. Och min lära är bra, lätt. Lämna världens ok, ta mitt ok, kom till mig. Och vi ska prata om det. Och naturligtvis, efter att vi har kommit till Jesus, och det ska vi göra varje dag tills Jesus kommer eller tills vi ligger och sover och väntar på honom. Vi ska gå till honom och lära oss. Sen efter det så ska vi gå, den riktiga sista missionsbefallningen, gå, undervisa och döp. Och det är väldigt viktigt, älskade, att vi inser, vi vet, var i tiden är vi? Var i tiden är vi? I förhållande till vår tro, vår växt som kristna och i relation till dessa tre kallelser. Så att du vet, var är du någonstans? Det är jätteviktigt. Detta kom till mig är en öppen inbjudan till alla. Alla som arbetar, som gör någonting, som lever i världen, som är tyngda av världens krav och bekymmer och oro och allt vad det har med sig. Oavsett om du är en predikant, om du är farisé, skriftlärd då, om du är präst här och nu, en föreståndare eller om du är aktiv i kyrkan. Alla, oavsett om du är en teolog eller inte. Alla behöver komma till Jesus för att få vila. Oavsett vilka rikedomar, vilken kunskap, vilka diplom, vilka titlar du har. Det hjälper inte. Ellen White skriver i sin bok Vändpunkten att det hjälper inte. Man bär, de bar och vi bär på den känslan av tomhet som bara Jesus kan fylla och tillfredsställa. Inga botövningar eller ceremonier. Jag tänkte idag fokusera på kapitel 11 i Matteus evangeliet. Jag upptäckte något fantastiskt när jag hade ett bibelstudie för ett par år sedan. Det var då jag tänkte, wow, det här måste jag göra en predikan och dela med mig. Kapitel 11 är ett fantastiskt kapitel, men man missar mycket om man inte går tillbaka till kapitel 10. Vi börjar läsa när han säger så där. Och det hände när Jesus hade avslutat befallningarna, föreskrifterna, uppdragen. Gick han därifrån för att undervisa och predika olika städer. Vilka befallningar, föreskrifter, vad var det han gjorde? Då kan vi gå till kapitel 10. Det var där som Jesus sa till sina lärjungar. Gå, jag har gett er makt att driva ut andar, bota sjuka, rena spetälska och väcka döda och så vidare.
Det var där han sa, ni ska var än ni går, göra gott och predika att himmelriket är nära. Men det var också där han varnade att folk kommer inte att lyssna på er. Ni ska skaka av dammet och gå. Och han varnade vad det ska bli med dem. Att jag sänder er som får bland vargar. Och det var där i kapitel 10 han sa, jag har inte kommit för att skapa fred utan svärd. Han varnar oss. Mor mot sin dotter, far mot sin son, familjemedlemmar mot varandra. Vi ska bli förföljda, hatade, utlämnade och kanske dödade till och med. Först säger han vad vi ska göra, sen säger han vilka faror det är förknippat med. Men sen säger han, var inte rädda. Var inte rädda för någon. Inte de som kan döda kroppen men inte själen och så vidare. Han tröstar oss. Det var där han säger, allt det fördolda ska uppenbaras, allt det gömt ska bli känt. Inga hemligheter. Det var i kapitel 10 när han sa, de som vill följa mig ska bära, ta sitt kors och följa mig. Den som inte gör det, inte bär sitt kors. Alltså, vad var korset? Det är att du ska lämna ditt gamla jag, du ska korsfästa det med Jesus. Ditt själviska jag ska du lämna och komma tillbaka med Jesus i en ny person. Och den som inte tar sitt kors och följer mig är inte värdig mig, säger Jesus. Den som ska finna sitt liv ska mista det. Och den som mister sitt liv ska finna det. Och den som tar emot er ska ta emot mig. Och den som tar emot mig, det betyder att han har lämnat sin gamla karaktär, sitt gamla liv, sitt själviska. Och så säger han, de som gör detta ska inte gå miste om sin lön. Så trösten finns. Först vad vi ska göra, varningen om konsekvenserna och trösten. Och att han är alltid där. När han hade gjort allt detta, när han hade sagt allt detta, det är då han går och börjar prata och predika. Och så kommer vi nu till den andra versen i kapitel 11 i Matteus evangeliet. När Johannes fick i fängelset höra talas om Kristi gärningar sände han bud med sina lärjungar och frågade, är du den som skulle komma eller ska vi vänta på någon annan? Då är min fråga till er. Vad är det största angreppet som Satan gör mot dem som följer Jesus? Det är att så tvivel, att låta det att tvivla på vad Gud säger. Johannes sitter i fängelset där. Och han skickar bud med sina lärjungar. Är du den? Vilken den? Det var ju han som pekade om vem Jesus var. Och så sitter han i fängelset och säger, är du den? Satan angriper oss väldigt hårt. Så Satan sitter och planterar massa tankar hos Johannes, dig och mig. Hör du Johannes, om han är Messias som du har påstått, varför sitter du i fängelset och ruttnar och torteras och mår så dåligt och har ångest? Och han är inte där, han frågar inte ens efter dig. Och så vidare, den sortens tankar. Ångest, osäkerhet, rädsla, du är ingenting. Och han bryr sig inte om det, inte ett ord från Jesus om dig. Såna tankar planterar Satan i oss. Jesus försvarare och alla som står upp för Jesus, alla som vittnar för Jesus kommer att alltid, de som exalterar och höjer upp Jesus kommer att angripas av Satan. Och hamna i svårigheter, förföljelser, angrepp, ja till och med död i fängelset. Och vi är inte exkluderade, ingen av oss. Om du har bestämt dig som vi alltid gör när vi döper oss, jag har beslutat att följa Jesus, var medveten om att han kommer att angripa dig omedelbart. Satan angriper alla som gör det intensivt. Han angriper Guds återställningsarbete på dig och mig intensivt från den dagen att du är nyfödd. Adam och Eva råkade ut för det redan på Edens lustgård. Starkt angrepp.
Han sår tvivel. Sa han verkligen att ni ska dö? Nej, ni ska inte dö. Han angriper, han sår tvivel mot Guds ord och Guds auktoritet. Det gjorde han med Adam och Eva, med Abel, Josef, Moses, med Ester och Mordechai, med Daniel och hans vänner, och med Johannes och med dig och mig och alla lärjungar. Alltid. Satan angrep Jesus när han var nyfödd. Han kommer att angripa dig när du är nyfödd, när du kommer upp ur graven, när du är en pånyttfödd kristen. Satan angrep Jesus på alla möjliga ställen. Han angriper Jesus som barn och alla som var barn där. Satan angriper när Jesus var i öknen, när du också är i svårigheter ute i öknen, eller när du drar dig undan för att umgås med Jesus. Han kommer att angripa dig. När det stormar, han kommer att hålla på alltid, full storm. Han kommer aldrig att lämna mig och dig i fred. Så från födseln, Jesus och du som nyfött barn, när Jesus döptes efter dopet, när du blir döpt i öknen, överallt kommer att förfölja dig oavsett. Men den onde kommer också att angripa alla som vittnar om Jesus. Varför angrep Satan Johannes så hårt så att han hamnade i fängelset och blev halshuggen? Och varför sa Jesus om Johannes att han var den största av alla? Jag förstod aldrig de här sakerna. Och jag ville veta det. Och jag tänkte, Gud, jag vill förstå. Jag förstår inte varför Johannes var den största och varför angreps han så hårt. Jesus vittnade om att han var den största. Störst av alla. En rakt igenom from människa. Går igenom så svåra prövningar, lider och möter en hemsk död, precis som Jesus. Varför angrep Satan Johannes så våldsamt, och liksom tidigare profeter före honom och alla som följer Jesus? Det som gör djävulen riktigt förbannad och rasande, det är när någon håller fast vid Jesu vittnesbörd. Johannes är Uppenbarelseboken 12:17. Ordet raseri, det finns inget svårare, hårdare ord. Raseri och strid. Strid är att döda. Så var och en som följer Jesus och vittnar om Jesus kommer att räkna med raseri från den onde och strid på liv och död. Så å ena sidan, vi har Herodes symbol för alla som har djävulens ande, själviska, tänker på jordlig makt, tänker på sin makt, på sina ägodelar, på världsliga saker, upphöjer sig själv, liksom Satan. Å andra sidan har vi en Johannes som har den heliga andens ande, som hoppas jag du och jag har, och jag tror det, som ska göra som Johannes. Göra vad? Vad sa Johannes? Vad var det som gjorde Satan rasande? Johannes sa, se på lammet. Vilket lamm? Det som alla från Abel, från Adam, Gud själv först, och alla till Johannes har slaktat och sett fram emot, det riktiga lammet. Jesus som ska frälsa oss. Det var det lammet som Johannes sa. Det var därför han blev störst av alla. Det gjorde djävulen rasande. Johannes och liksom alla som följer Jesus pekar med fullt hand på Jesus. Med hela sin själ och hela tiden. Och han vittnar om Jesus. Man förminskar sig själv som Johannes gjorde och upphöjer Jesus. Och Johannes hade dessutom privilegiet att alla andra drömt om att göra det. Alla trodde att det var i deras tid de skulle visa lammet. Men Johannes var den som fick göra det. Abraham såg det. Det var det som Jesus sa. Abraham såg min dag, han blev glad. Abraham såg ett lamm istället för sin son. Såg lösningen, såg lammet.
men han visste inte när och var och vem. Israelerna i Egypten, Israel, påsklammet, vad var det? Det var också det. Och påsk, det är ett på hebreiska pesa och på arameiska pesach. Och det betyder pass over, påsk, att passera över. Och genom det lammet som vi har slaktat, säger Johannes, tack vare det lammet vi har slaktat, passera döden över oss. Det kommer lammet nu jag ser här i Jesus. Genom hans död och uppståndelse kommer döden att passera över oss och inte beröra oss. Det gjorde Johannes med en övertygelse som saknar motstycke. Mitt i värsta svårigheterna, han bara pekade rakt ut mot Jesus. Johannes sa, se på lammet, och då blir det strid. Så frågan är nu, vad och hur var Jesus svar till lärjungarna? Det är alltså till Johannes lärjungar. Det är egentligen ett svar till mig och dig när vi blir angripna av djävulen hårt. När vi börjar vackla, när vi börjar tvivla, när vi börjar bli svaga. Gå och berätta för Johannes och alla andra vad ni hör och ser och så vidare. Blinda ser, döva hör, lama går, spetälska blir rena. Men framförallt, döda uppstår, men framförallt, fattiga får höra glädjens budskap. Evangeliet som alla från Adam och Eva har hört. Jag ska sätta fiendskap. Han, kvinnans avkomma, Jesus ska krossa djävulen. Krossa döden och ondskan. Så vi tröstar och håller ut tack vare Jesu löfte. Tack vare vår Herre, frälsare och konung. Vi håller fast och tror på hans underbara bergfasta löfte. Hans förtröstan, hans belöning. Om ni läser, när ni går hem och läser på nytt, jag ber er, läs det med de här nya ögonen. Ni kommer att upptäcka enorm rikedom i detta kapitel. Det är en sån fantastisk ordning som Jesus lägger fram texten där. Salig är den som inte tar anstöt av mig. Alltså salig är den som tror och har varit ögonvittne utan att ha, förlåt, har inte varit ögonvittne utan att ha sett, men ändå tror. Och litar i visshet och lydnad och förtröstar och håller ut. Saliga är den. För här är de heligas uthållighet, Uppenbarelsebok 14:12. Här är de som håller Guds bud och Jesu tro. Jag föredrar den översättningen. Jag har inga problem med den andra, tron på Jesus. Många kan tro på Jesus, men hur många är det som har Jesu tro? Det är en stor skillnad. Jesus svarar med uppmuntrande ord till dig och mig. Se dig omkring. Se vad jag gör. Se vad som händer. Var modig. Han påminner Johannes och mig och dig. Bry dig inte om djävulen. Lyssna inte på honom. Titta inte på honom. Kommunicera inte med honom. Låt honom inte prata med dig. Stäng dörren. Varför? För han är lögnens fader, säger Jesus. Lögnare och alla lögners fader. Han frågar, vad ser ni? Vad såg Abel och Abraham och Mose och Rut och Ester och alla? Vad såg de? De såg och gladde sig. Fäst blicken på mig, säger han. Det är därför han säger, kom till mig. Fäst inte blicken på världen, i världen, på djävulen, på det onda. Utan titta på mig. Det är jag som är den sanna Messias. Det är jag som Petrus sa, du är Messias, den heliga, den levande Gudens son. Det är det som är klippan. Sanningen att Jesus är Messias som ska besegra det onda en gång för alla. Som ska ge oss hopp. Det är på honom du bygger din byggnad, ditt tempel. Ditt eviga liv. Det är på den sanna klippan, på den riktiga klippan. Sanningen, inte på lögnen. Titta på mig, kom till mig, säger Jesus. Lyssna inte på honom. Hör du som har öron? Han är Elia, alltså han har Elias anda, Elias ande, heliga anden, som vittnat om mig, som alla andra vittnat om mig.
Sedan i kapitlet går han till rätta med olika städer, Korasin och Betsaida, symbol för alla som hör budskapet men inte tar till sig det, inte vänder om utan fortsätter i det där livet. Utan han går till andra och ger oss massa exempel. Herren är alltid med oss och stödjer oss mitt i striden. Oavsett vad vi går igenom är han alltid där och stärker oss. Han har en plan för oss. Den som är fast i sitt sinne bevarar du i frid. Till på dig förtröstar han. Jesaja 26, 3 och 4. Förtrösta på Herren, vår eviga klippa, i evig tid. För han har burit bördan av vår skuld, av våra bekymmer och oro. Han vill lyfta den från våra trötta axlar. Han känner av erfarenhet som människa våra svagheter. Han vakar över dig och mig och låter dig inte bli orolig, utan vill befria dig när du blir frestad. Han styrker dig när du är svag. Han upplyser dig när du är okunnig och botar dig när du är sjuk och stärker dig när du är rädd. Kom till mig, säger han. Jag styrker dig så att du kan hålla ut och befria dig från förvirring, svårigheter och frustration. Ju svagare du är, mera hjälplös, desto starkare är du i Jesus. Desto mer kan han verka i dig och stärka dig. Ju tyngre är bördan på dig, desto lättare blir det när han tar över det. Den tyngsta bördan, älskade, det är synden och alla dess biprodukter. Men vilan som Jesus erbjuder är faktiskt, har en förutsättning. Visst, jag upprepar så att ingen missförstår. Jesu nåd är villkorslös, den är gratis. Jesu kärlek är villkorslös och gratis. Men Jesus kan inte tvinga sin nåd på dig. Förutsättningen är att du ska acceptera det. Titta vad han säger, alltså det är på ett villkor. Alla kan uppfylla det. Vad är det han säger här? Ta på er mitt ok, inte världens. Så det är en förutsättning. Kom till mig, jag ger dig vila. Men hur ska du göra det? Du måste ta på dig mitt ok. Jesus kan aldrig tvinga oss. Till mitt ok är milt och min börda är lätt. Så frågan är, vad är ett ok? Ett ok är ett arbetsredskap som läggs på oxar eller andra djur som ska göra sitt arbete. Så denna vila, älskade, det är inte det, är alltså den vila i arbete, i världen, i svårigheter, i bekymmer. Man lägger oket på djuren för att de ska vara effektiva och lätta. Denna instruktion genom Jesus är att man ska arbeta och göra det så länge man lever. Och vi ska vara hans medarbetare. Låt mig berätta för er om det där med oket. Oket lägger man på en oxe. Jesus berättar alltid sina liknelser utifrån människornas vardag. De kunde se det där när han berättade, antingen direkt på fältet eller i sitt sinne. De har sett det. Ena djuret är vältränat, starkt, kan vägen, vet precis vad han eller hon ska göra. Medan det andra djuret kommer, bara är med för att lära sig, gör ingenting. Det första djuret gör det mesta av arbetet, det allra mesta. Vilken underbar Gud vi har. Han kommer till vilken nivå som helst bara för att få dig att förstå och komma till honom. Så han vill säga så här går det inte. Det där är inget samarbete, det är ingen lydnad, det är ingen tro. Det ena oxen vill inte vara med riktigt. Han är trotsig. Det funkar inte om du inte att du tror på Jesus, älskar honom,
verkligen vill samarbeta och litar fullständigt på honom, på hans ord, på hans löfte. Du går med under hans ok och jobbar. Och han gör det mesta av arbetet, bara litar. Han hjälper dig att förstå det. Det här går inte heller. Lata maskar, lata människor passar inte. Det går inte. Ta på er mitt ok och lär av mig. För mitt ok är milt. Men frågan är nu. Nu vet vi vad ett ok är och varför Gud Jesus använder denna liknelse. För att vi ska göra som det andra djuret. Lita på det här första som kan vägen. Som vet vad det ska göra. Som är starkt och gör det mesta. Älskade. Återigen vill jag gå till den fantastiska boken Vändpunkten, kapitel 36. Eller 34, förlåt. Jag tror det heter... nu tappar jag ordet. Men hur som helst. Uppdraget. Jesu ok som knyter oss och kopplar oss samman till det återställande arbetet är faktiskt Guds lag. Den stora kärlekens lag, inte krav, inte som folk tror du ska göra det och det, utan denna kärlekens lag som förkunnades på Edens lustgård och i Sinai berget, men också i det nya förbundet som Gud planterar i våra hjärtan och våra sinnen. Denna frihetens lag som Jakob säger. Den konungsliga lagen som befriade från kraven. Titta här återigen. Det är den. Det är det som är Jesu ok. Jesu ok är de 10 budorden. När ensamma kan vi aldrig göra det. Men när du går med Jesus och låter den heliga ande komma i dig. När du samarbetar med Jesus, tar på dig hans ok. Så kommer du att njuta av att inte ljuga. Av att inte döda, inte begå äktenskapsbrott. Älska Gud av hela ditt hjärta. Längta efter sabbaten för att umgås med Gud. Inte för att du måste hålla sabbaten för en duktig adventist eller jude. Nej. Jesus, samarbetet med Jesus gör att lagen ser, vi ser den med helt andra ögon. Det blir en befrielse. Ungefär att när man kör bil. Och jag har en erfaren person som har, som vet, säger, kör inte här, kör enligt lagen, sväng inte här, stanna här. Då är jag fri. Polisen kan aldrig ta mig. Då njuter jag av att hålla den lagen som resultat av att Jesus är med mig och jag älskar honom, han älskar mig. Att göra din vilja, min Gud, är min glädje. Din lag är i mitt hjärta. Alltså, 10 budorden blir en glädje, inte ett måste. Det är ett resultat av att vi umgås med Gud och älskar honom. Det är den som knyter människorna till Guds vilja. När vi säger, ske din vilja. Vad är Guds vilja? Det har han sagt till oss. Att återställa vår karaktär till hans avbild. Och Jesu ok är lagen. För alternativet är världens ok och det är utan lag. Det är något helt annat. Vi ser resultatet där ute med människor när de inte följer Jesu ok, Jesu vilja, Jesu lag. Därför vill Gud begränsa oss till sin vilja som är ädel, hög och upplyftande. Han vill tålmodigt att vi med honom i tålamod och förstånd och tillit acceptera uppdraget och följa dess plikter. Jag har inte kommit ner från himlen för att göra min egen vilja, sa Jesus i Johannes 6:36. Utan hans vilja som har sänt mig. Och det står i Filipperbrevet, tror jag. Han lydde in till döden. Vad var det som Jesus lydde? De 10 budorden. För han älskade. Han ser det inte som ett måste. Som en kärleksförklaring. Kärleken till Gud. Hans iver att ära och förhärliga Gud. Att visa för mänskligheten vem Gud verkligen är.
Och den gränslösa kärleken till det fallna människosläktet, det gjorde att Jesus kom till jorden. Med allt vad det innebär av förnedring, lidande och död. Detta var den dominerande kraften i hans liv. Det är Ellen White som skriver det. Denna princip ålägger han oss att följa. Och det var efter det, efter de här sakerna i Matteus 11. Så sedan vid den tiden talade Jesus och sa: jag prisar dig Fader, himlens och jordens Herre, att du har dolt detta för de visa och kloka, de som tror att de är visa och kloka, men uppenbarat detta för de som är barn. Om vi ödmjukar oss som Jesus, blir som barn, kommer att uppenbara många saker för oss. Och då ska vi förhärliga Gud och följa hans bud med glädje. Så är det med Kristi ok. När vi underordnar oss Guds vilja, vi låter honom förvandla oss och använda oss, alltså använda hans gåvor till välsignelse för andra. Då kommer vi att känna att livets börda blir lätt, säger Ellen White i Vändpunkten. Ingenting i denna värld kan då göra oss bekymrade när Jesus gläder oss med sin närvaro. Först när vi upplever fullkomlig frid som vi kan uppleva fullkomlig vila. Kom till mig, det är bara hos honom finns denna vila. Vi är många som är tyngda, söndertyngda av bördor, av oro, bekymmer och ångest och rädsla och krav, allt som finns i världen. Också massa hat, missunnsamhet, avund och hämnd och våld som finns i världen. Jesus säger: kom till mig, anpassa inte er till världen, som Paulus sa i Romarbrevet kapitel 12, vers 2. Utan kom till mig, anpassa er till mig under mitt ok. I erbjudandet kapitel 34, som jag råder er att läsa och läsa hela boken, en fantastisk bok, står det så här: vår underbara skapare kommer att hjälpa oss att omvandla oss och bygga upp en sådan karaktär och ett sådant liv som förhärligar honom. Den som har ett sådant liv och sådan karaktär som ger uttryck för Jesus Kristus härlighet och hans väsen, hon och han kommer att få gå in i Guds paradis. Ett förnyat folk som ska vandra med honom i vita kläder, ty de har visat sig värdiga. Sist men inte minst. Han pratade: gå och predika att himmelriket är nära. Jag har hört detta flera gånger och jag hade massa samtal med min kloka fru. Jag ville förstå, jag nöjer mig inte med att repetera meningar. Vad menades egentligen med att himmelriket är nära? Det har han sagt i 2000 år. Hur nära är det egentligen, skulle man kunna hånfullt säga. Himmelriket är nära när du hör det och det är nära att ta emot och acceptera det. Det är nära. Men himmelriket är också nära. Du kan dö när som helst och sekunden efter för dig. Du kan vara i tusentals år eller hundratals år eller kanske några år sovande. När du vaknar kommer du att möta Jesus och se himmelriket. Det är jättenära. Men framför allt också när vi går till Jesus och vilar i honom, hos honom och tar in honom i oss. Och han börjar verka med sin heligande i oss. Det är då som himmelriket börjar. Och det är jättenära. Det är här. Det är bara att ta emot det nu. Det är mycket nära. Det är när du tar emot det budskapet. När du kommer till mig, säger Jesus. Och tar på dig mitt ok och lär av mig. Då kommer du redan nu börja uppleva att himmelriket är nära. Du inte behöver vara och oroa dig och tänka: vad ska det hända, när ska det bli, vad ska det bli? Utan det är ett pågående närmande till Gud. En större gemenskap med en större lycka och fullkomlig vila. Må Gud välsigna oss och öppna våra sinnen. Och jag ber och vädjar att vänta inte. När du inser att du har fel, att du ångrar, vänder om,
Gå inte fel igen. Han ropar, kom till mig, gå till honom. Och var med honom. Umgås med honom. Titta på honom. Prata med honom. Och inte med Satan. Utan bara med honom. Så ska han fylla dig med sin heliga ande och ge dig visdom. Må Gud välsigna er. Tack.